alla, vi har gjort bröllopslejer. Visst är de fina? Nej. Men du är så glad. På jobb. Hur går det? Åh, oh, vad gör du? Kött, kött, bröllopslöja. Jag är fyra dagar kolla vad fin den blev. Jag håller på att göra en bröllopsuppsättning. Och vi ska knyta håret nu. Nåt. Vi ska göra nåt, heter det. Ska vi ta lite vax på längderna för att det inte ska bli så trissigt. Ska vi göra två knutar eller nej? Ska vi inte göra? Får inte berätta yrkeshemligheterna. Nej, det är lite jag känner mig. Vi ska göra två stycken såna här och så ska vi knyta på dem. Knuta. Två såna. Knott, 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 knott ska vi göra. Mat. Jag gillar våra frukoststunder. Nu blir man inte så hungrig nu när klockan närmar sig 12. Jättebra. Förstår ni alla hur man gör? Ska man gömma denna? På något sätt. Lät din mindre frisyr nu, jag tycker min blir lika frisyr. Så här ser den ut nu. Ska vi dra ut dem, sen ska vi sätta in den under där. Ja, ni får se sen. Så, typ, tror jag den ska se ut. Du får gärna kolla på min och Stina sen. Innan vi går vidare. Ja, precis. Mm. Som sagt, vi gör en bröllopsuppsättning, sen ska vi sätta en bröllopsuppsättning. Det ska se ut så här. Typ så. Ser ni? Sidorna redan. Ja, båda sidorna. Och sen ska det komma en slöja här. Och så ser hon ut framifrån. Nu har vi jobbat med nått då, som sagt, och bara nåttat in allting. Så jag bara satt upp massa nålar överallt. Kolla, nu slår jag på. Kolla vem jag har. Det är Sophie Pop. Och vi ska sminka henne idag till en brud. Så vi gör så här. Varsågod. Hello. Jag kanske gifter mig just idag. Ja. Nej. Limpan om detta. Limpan med om detta. Jag älskar att alla kallar för limpan. Jag vet inte om alla ni kallar för limpan. Jo, men det gör jag faktiskt. Så vi ska göra en brud make-up. Mm. Eller två ska vi göra på en i alla fall. Men vi börjar snart. Skulle vi ha håruppsättning också? Ja, men det gör vi sen. Det gör vi eftermiddag. Yay! Astaggad. Så, nu har du typ en kvart kvar. Och jag ska sätta på trebens... Varför är det inte trebensfansar? Vet jag inte, för det är en trebensfansar. Men titta vad fint det är so far. Detta är skimmer, brunt, rosa. Och så ska man sätta den här emellan fansarna. Kan du kolla ner? Har tid att vlogga samtidigt? Man ska sätta den emellan så, min lärare. Kolla mig. Vänta. Prosit. Att du lyfter upp liksom. Kan jag snälla få vlogga så. Din ställning? Ja, gör det. Nu ser det jättebra ut. Okej, så man ska ta trebensfransen antingen under eller emellan. Eller nej, inte under. Ja, jag var där. Alltså du är under mig, men du ska fortfarande sätta mellan fransarna. Ja, det gjorde jag. Och så gör vi lite squats under tiden också. Man blir ganska vältränad här. Fantastiskt. Ja, men det blir faktiskt bra, kolla. Okej, förutom den första jag satte där med dem. Jättebra. Kolla, vi är färdiga nu. Nathalies bästa vän. Nathalies bästa vän. Nu är vi färdiga. Är du okänd eller ok? Kolla, ja. Ner. Kolla ner. Den brun, sotnings, skimrig, whatever, jag vet inte. Det blir bra. Så jag har använt lite olika skimmer och sånt på hennes ögon. Jag har använt färg Swirl och Golden Sand. Visst fick jag fina ögonbryn nu, eller hur?
Har du fick dem att bli? De blir faktiskt... Jag tycker det. Ja, men ja. De ser väldigt naturliga ut. Håriga och bra. Håriga och bra. Ja, nej men då tackar jag för det här. Tack. Så, nu ska vi locka lite hår här. Och mitt hår typ lyser. Hennes hår är jättelila och jättefint. Vänta, vad ska vi se? Så vi börjar så. Jag kommer använda en foil. Som ett litet värmeskydd. Och så ska vi göra lite lockar på hennes hår här. Så har vi en jättelock. Oh! Så har vi en lock där. En jättelock. Så ska man inte göra på sin kund. Alla inte slöja. Så då har vi satt upp håret i lite loops och lite... Fläta. Flätish. Typ så. Ser det ut. Jättefint. Helt okej ändå. Hej. Varför jag ser så glansig och konstig ut är för att jag precis har gjort min första spraytan. Både på en kund och på, jag har fått, alltså på mig själv och mina kompisar. Ja, lite update på sådär. Jag tänkte bara berätta att sagt, de här två lektionerna som ni såg nu. Sofie kom ju, jag kommer länka hennes kanal här nere. Hon är ju också en youtuber som ställer upp på min hårmodell, vilket är jätteschysst. Som sagt, jag behöver ju modeller att öva på när det gäller hår, sminkningar och så vidare. Så att, vill ni vara min modell så gå in på Makeup Artist Nattarista, så på Facebook. Jag länkar den här nere också. Och skriv till mig vilka tider ni kan, eller så kommer det finnas lite olika tider som behövs bli fyllda så att säga. Så vi har lärt oss liksom hårduppsättningar nu. Mycket brud har det varit denna veckan. Ja, men alltså olika bruduppsättningar på hur olika tekniker och så vidare. Så ni såg också jobbar med någonting som heter knot. Det är typ man knyter. Sen drar man ut. Jag vet inte, vill ni ha liksom sådana videos i framtiden när jag verkligen går in mer detaljerat? För när jag sitter nu i skolan så blir det lite svårt att göra allting jättedetaljerat. I och med att vi har tid och sådana grejer på oss att göra alla moment. Så, nu ska jag sätta mig och redigera den här videon. Inte visa mycket boobies och sen så ses vi i nästa video helt enkelt. I love you. Hejdå!